när hösten kommer. Ta alltså, bara den då. Säg till då. Ja, vi klarar. När hösten kommer och tiden går för fort. När all känns på rutin och redan gjort. Ska jag samla mina krafter och göra någonting stort. För dig, för dig, för dig. Jag har vandrat som en vilsen stenstaty. Jag har varit på rymmen utan någonstans att fly. Det här är slutet på resan, men början på en ny. Med dig, med dig, med dig. Bravo! Jag tror du.